God morgon och välkommen till den här vloggen. Idag så ska vi fara ner till västkusten, till Falkenberg, där Saga har en stuga med sin familj. Vi åker dit själva dock, men vi har börjat dagen med att Saga har sminkat sig. Jag äter frukost, vi har packat in i bilen. Vi sov i Viksjö i natt för att spara lite tid. Man sparar ju en timme att åka till Stockholm igår. Ni har på min röst, jag är lite nyvaken fortfarande. Saga är inne och köper frukost på Espresso House här. Och när hon kommer tillbaka så kör vi igång vloggen. Hoppas ni tycker om den här videon. Innan vi fortsätter så glöm inte att prenumerera på kanalen. Tryck på tumme upp på videon om ni tycker om den. Kommentera vad ni vill se mer på kanalen. Och glöm inte att följa oss båda på Instagram, som finns länkat här någonstans på skärmen just nu. Så där, nu har jag varit och hämtat min frukost. Jag köpte en islatte vanilj. Och så köpte jag, ska vi se, en scones. Så det ska jag äta nu, för jag hann inte äta i Viksjö. Ja. Och vi börjar åka. Precis. Jag har ju då inte druckit kaffe under hela graviditeten. Och nu drack jag, druckit så här mycket. Och jag har skit. Jag tror att jag är så på toppen av koffeinberget nu. Jag vet inte ens om du hör mig. Det låter. Så snart ska vi stanna på... Jävlar, där var det några som... Snart ska vi stanna på Circle K, för vi ska spela in ett samarbete till Vincents TikTok. I Nyköping kommer vi stanna. Och efter det så... Ja, då ska vi åka till Brahehus, heter det. Det ligger utanför Jönköping. Vi hade planerat på att äta lunch där. Så att så ser planen ut just nu. Jag kan uppdatera er mer när vi kommer fram till Circle K. Behind the scenes på samarbete. Ja, det var faktiskt jättegoda. Yep. Okej, nu har vi kommit till utkanten av Jönköping. Nej, Norrköping. Norrköping, I'm sorry. Och nu ska vi käka lite lunch på McDonald's. Vi tänkte ta drive-thru. Planen var ju att käka lunch mycket längre ner i Sverige, men vi har inte kommit så långt. Nej, vi har inte kommit så långt. Och klockan är liksom 1:30. Men jag är typ inte ens hungrig, så jag ska bara ha något litet. Jag är superhungrig. Vet du vad du ska ha? Vi får se vad. Jag ska nog ha en Happy Meal med spicy nuggets och sen en hamburgare med extra saltgurka. För saltgurka är gott, som ni kanske kommer ihåg. Det är livet. Det är livet. En hamburgare med extra saltgurka. Ja, en hamburgare med extra saltgurka. En vanlig hamburgare då? Precis, fast med extra gurka. Okej, nu är vi snart ute ur Jönköping. Vi har stannat till på först en mack för att Vincent skulle köpa en Monster. Och de hade inte en kolaburk, de hade bara kolaflaskor. Så då var vi tvungna att åka till en annan bensinstation för att köpa en kolaburk till mig. För att det är faktiskt stor skillnad på en vanlig kolaburk och en kolaflaska. Nu finns det inte så mycket mer att vlogga. Vi har ungefär 2 timmar kvar innan vi är framme. Så jag tänker att nästa gång vi hörs så är vi i stugan. Så kan vi visa runt lite hur det ser ut där och så. Sådär, nu är vi framme i stugan i Falkenberg. Tog lite längre tid att åka än vad vi hade förväntat oss, men vi är äntligen framme och vi har tagit in alla grejer. Det är spörregn här, så att våra täcken och sådär är blöta nu när vi tog dem från bilen till stugan. Men förhoppningsvis blir det bättre väder imorgon. Det står ju att det ska vara det, men vi får se hur det faktiskt blir. Hellre regn första dagen än resten av dagen. Precis. Ska du visa dem runt lite? Ja, jag kan visa runt. Här har vi hallen då. Sen har vi en liten toalett här, inte så märkvärdig. Tog du på vidlänken? Så man ser mer. Vardagsrum här. Sen har vi köket. Ja. Inte mycket för världen. Nej, så mycket upp. Det är lite varmt här uppe just nu, men vi satt på AC. Så vi får hoppas att det kyls ner lite. Takvåning har vi. 2 enkelsängar och
En stor dubbelsäng. Mm. Jättevarmt uppe, så vi går ner. Ja. Men planen nu är i alla fall att vi ska bara ta det lugnt. Vi ska landa här. Vi kanske ska åka till Ica och handla lite så att kylen är fylld. Just det, men... så vi har lite mat imorgon. Mm. Men ikväll så ska vi inte göra något mer vloggvänligt, spännande sådär. Så vi tänker att vi fortsätter dagen imorgon helt enkelt. Ja, vi kanske ska säga det också att de här Falkenbergsvloggarna kommer vara 2 dagars vloggar. Mm. Så att vi kommer sätta ihop 2 dagar. Oh. Så att planen imorgon är att vi ska plocka jordgubbar. Mm. Sen så ska vi äta lunch på ett konditori här i Falkenberg. Och sen så ska vi till, vad heter det, Varbergs Tropicarium. Precis. Vi såg att man kunde mata apor där. Så att, hur coolt. Det vill vi testa på. Det måste man ju testa. Så ni får ju hänga med imorgon då. Mm. När samma video, vi fortsätter om någon sekund för er men imorgon för oss. Yes. Härligt. God morgon. God morgon. Nu är det dagen efter. Vi har varit uppe och jag har hunnit sminka mig och vi har ätit frukost. Mm. Vi tog sovmorgon till typ, vad var det, 9:30? Jätteskönt. Jätteskönt. Men nu ska vi i alla fall iväg och plocka jordgubbar. Mm. Så att vi startar vloggen nu då. Mm. Eller andra delen andra av vloggen. Andra delen av vloggen, precis. Okej, vi bestämde oss för att vi, innan vi ska plocka jordgubbar så ska vi käka lunch på ett konditori. För vi båda behöver mat i magen, känner vi. Och så får vi se sen hur vi gör med jordgubbar, om vi plockar eller inte. Men nu är vi alltså på väg till konditoriet. Det heter Stålboms konditori och ligger här i Falkenberg. Och jag vet inte vad jag ska ta än, men har de pannkakor så tror jag att jag tar det. Det är ett säkert kort. Du fick dina pannkakor. Ja. Saga åt inte upp sin mat så vi bad om en påse. Så vi fick en sån här påse. Bara för att ha ett löst vinbröd. Jag tycker det var väldigt fint. Sådär då. Nu har vi käkat lunch. Och nu tänkte vi bege oss till det här tropikariumet. Där man kan mata apor. Ja, ligger i 2 åker. Så det är mellan Falkenberg och Varberg. Om ni vill åka dit. Mm. Vi får se hur det är. Jag har inga förväntningar. Nej, jag vet inte vad man ska förvänta sig på ett sånt här ställe. Nej. Det blir spännande. Spännande. Sådär, då var vi färdiga inne på tropikariumet. Det var fint, tycker jag. Mm. Det var lite saker, men det var ändå typ så att det vägde upp att man fick vara så nära apor och sådär. Mm. Ja, alltså hade man velat hade man ju kunnat ta på en apa. Nu får man ju inte det. Nej, för då blev man biten, stod det. Mm. Och jag vill inte bli biten av en apa. Undvik det. Vi fick ju inte mata dem, för de hade redan ätit all mat för idag. Så det var lite tråkigt, för vi trodde vi skulle få mata. Ja. Men det var ändå coolt att se, och vi fick ju se fladdermöss, det trodde vi inte. Precis, som flög runt. Och jag visste inte att det stod inte att de skulle vara med. Nej. Men det var coolt. Ja, det var typ det för tropikariumet. Men det var väldigt, väldigt fint. Jag tyckte krokodilerna såg ut att ha det lite dåligt. Mm. Men annars, ja, nej, krokodilerna. Där mådde man inte dåligt. Men aporna, de sprang runt fritt liksom, på ett helt annat sätt. Mm. De hade ju sköldpaddar också. Det var, de var coola. De fick ju klappa. Ja. De var mysiga. men nu då? Jag vill åka till några butiker och kolla. Lite shopping. Lite shopping kanske. Ja, det kan vi göra. Mysigt. Så där, vi har inte filmat så mycket för att det var mycket människor och vi är inte jättebekväma än med att vlogga ute. Men det senaste ni såg tror jag var när vi fikade och efter det så gick vi också bara i butiker. Jag hittade en klänning och en kofta. Hittade du någonting? Nej, ingenting. Ja, så nu är vi på väg tillbaka till stugan. Vi ska
chilla där ett tag, samla upp krafterna igen, och sen så ska vi äta pizza ikväll, tänkte vi. På pizzeria som är jättegod. Ja, pizzerian är här nere på västkusten, så gör de så här skinkan så att den är strimlad istället för i Stockholm där det är så här fyrkantig typ av skinka. Jag vet inte om ni förstår. Men jag tycker att det gör jättemycket skillnad när man äter pizza. Så att jag är taggad. Jag ska ha en Hawaii. Jag ska bli sur. Med lök. Med lök såklart. Ja. Ses då. Yes. Yes. Då är vi på pizzerian då. Eller ja, dags utanför. Pizza. Dags för pizzan. Ja. Vad heter det? Vad heter det? Vad heter det? Jag har ingen aning. Jag vet bara att den är god. La casa. La. Jag kan så. Okej. Okay. Ser vi, det här var skinkan Saga pratade om. Det ska vara så här liksom. Det ska vara bra skinka. Strimlad skinka ska vara mycket goda. Jättegoda kanter. Mm-hmm. Det är jag ju supernöjd. Väldigt mätt. Med det så ska vi typ avsluta den här vloggen. Vi kommer inte göra så jättemycket mer idag. Klockan är typ 6. Jag ska redigera den här vloggen. Det är det jag ska göra nu. Ja. Men vi startar ju upp en ny vlogg imorgon där ni får följa med oss till GKs i Ullared. Jättespännande. Så om ni inte gjort det än får ni jättegärna följa oss på Instagram. Finns länkat någonstans på skärmen. Prenumerera på kanalen. Gilla den här videon om ni tyckte om den. Och kommentera något kul. Något kul på videon. Super, ha det bästa ni. Ses vi i nästa video. Hej då. Hej då.